10 5 4 3 2 1 kör start 250 höger 3 minus halv lång öppna till 250 höger 3 minus halv lång öppnar 250 här. Så här framme har vi ett krön 60, vänster 2 plus 80. Krön 60, vänster 2 plus 80. Höger 2 plus över krön 60. Vänster 2 plus här ja, 80. Höger 2 plus över krön 60. Krön 50. Vänster 3 plus över krön 120. Krön 50, vänster 3 plus över krön 120. Krön 20, höger 3 minus över krön 180. Höger 5 plus, lång nype 3 minus över krön 50. Höger 5 plus, lång nype 3 minus över krön 50. Vänster 4 minus, halv lång 120. Vänster 4 minus, halv lång 120. Höger 3 plus, halv lång 100. Långt krön 100. Långt krön 100. Vänster 4 minus 40. Vänster 4 minus 40. Höger 4 minus halv lång 60. Vänster 3 minus halv lång 100. Vänster 3 minus halv lång 100 här. Höger 4 150. Vänster 5 över krön 200. Vänster 5 över krön 200. Krön vid mötesskylt 120. Höger 4 halvlång 80. Höger 4 halvlång 80. Litet krön till vänster 3 minus lång öppna 30. Vänster 3 minus lång öppna 30. Krön 20. Höger 3 50. Pass. Krön 30. Öppen vänster 1 i vägskäl 150. Öppen vänster 1. Nästa här. Öppen vänster 1 här framme 150. Vänster 5 plus 80. Vänster 5 plus 80. Pass. Vänster 4 minus. Öppna över krön i höger 2. Håll inner. Pass. Vänster 4 minus. Öppna över krön i höger 2. Håll inner. 30. Vänster 4 minus 50. Vänster 4 minus 50. Vänster 5 över krön 80. Pass. Krön 30. Ner. Bromsa. Vänster 1 i vägskäl. Hinder inner. Vänster 1 i vägskäl. Hinder inner här. 40. Bra, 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 bra. Höger 4 halvlång över krön 80. Höger 5 över krön 30. Vänster 4 plus sten inne 30. Varning. Höger 2 halvlång över krön. Sten ytter ner till vänster 2. Ner till vänster 2 120. Vänster 2 120. Höger 3 minus sten inner 40. Pass. Vänster 2 öppna över krön. Ner till höger 2 50. Ner till höger 2 50. Höger 2 nu 50. Sen har vi höger 2 plus över krön ner 20. Vänster 2 minus till höger 2 minus. Vänster 2 minus till höger 2 minus till krön 40. Vänster 4 över lite krön nypet 2 20. Vänster 4 över lite krön nypet 2 20. Höger 2 plus 20. Höger 3 minus 30. Pass osynlig öppen vänsterrätta sten inne. Pass osynlig öppen vänsterrätta här nu sten inne till höger 4 öppna över krön i vänster 3 minus sten inne. Höger 4 över krön i vänster 3 minus sten inne. Krön i höger 2 till vänster 2 över krön feldoserad 50. Pass osynlig höger 1 runt hus. Osynlig höger 1 runt hus. Hinder inne dike ytter trångt 50. Pass höger 5 över litet krön nyper 1. Höger 5 nyper 1 30. Pass osynlig vänster 3 minus nyper 1 håll inne 50. Höger 2 över krön är 40. Höger 4 i vänster 4 sten ytter till pass. Höger 3 plus öppna över krön i vänster 3 minus omgående höger 1. Omgående höger 1. Öppen vänster 1 här nu. Vänster 3 minus 40. Vänster 3 minus här framme 40. Öppen höger 1 sten inne sen 30.
tvärs, vänster 2 minus över krön, feldoserad, sten inne till höger 2 plus, 30. Till höger 2 plus efter denna 30. Vänster 3 plus, 30, höger 6, 80. Krön i höger 3 till höger 2, krön i höger 3 till höger 2, 30. Vänster 4 minus över krön, extra lång nype 3, vägskäl 80. Vänster 4 minus över krön, extra lång nype 3, vägskäl 80. Höger 4 minus 120, nype 3 här. 80, sen höger 4 här framme, höger 4 minus 120. Sen har vi pass, höger 1, trångt, hinder inne, dike ytter, 70, höger 1, trångt, dike inne, hinder. Vänster 3 minus, sen 100, vänster 3 minus här, 100. Höger 2 plus till vänster 4 minus, 40. Höger 2 plus till vänster 4 minus, 40, krön 30, mål i höger 2 plus, 80. Mål i höger 2 plus, 80, vänster 2 halvlång till stopp.